Det här är Puma Forever Run Nitro. Ovandelen är gjord i en engineered mesh. Sen har de lagt på power tapes här på sidorna för att skapa en extra stabilitet på vissa ställen. Hur tycker du att den sitter på din fot? Jag som har lite smalare fot upplever den som lite för bred. Men jag kan tänka mig att har man en normalt lite bredare fot så sitter den väldigt bra. Mm. Vidare så är plösen, den är ganska låg. Den är bra vadderad och skyddar fint mot snörningen så att inte den går igenom. Hälkappan här, den har en liten extra kuddvaddering på insidan för att den ska kapa lite bättre stabilitet runt hälen och sitta lite bättre. Vad tycker du om det, Jukka? Nej, men jag upplever just att man har den här värderingen runt hälen så sitter den väldigt skönt. Trycker inte och gör inte ont utan känns rätt behagligt runt hälen och början på hälsenan. Mm. Tycker du att, eftersom du sa att den var bred på framfoten, tyckte du att den var bred bak till? Nej, det upplever jag inte på samma sätt. Runt både vristen och upp mot hälen så sitter den väldigt tight och bra. Den känns mest bred fram till. Ja. Puma benämner ju sitt dämpningsmaterial som nitrofoam. Och på den här skon så har de två stycken densiteter. Kärnan, som har det lite mjukare materialet, är lite skönt dämpande. Medan då det yttre materialet och det runt omkring har lite tätare densitet och därmed mer stabilitet. Det tillsammans med Run Guide System, det vill säga två stycken sarger här runt hälldelen och dess breda sulbas skapar ju en skön stabilitet. Vad tycker du, Jocke? Jo, men just av att det är en stabil sko men även väldigt dämpad som brukar vara en svår kombination att få ihop så tycker jag att Puma lyckas väldigt bra att den är väldigt mjuk utan att tappa sin stabilitet. Yttersulan på den här modellen är ju i Puma Grip och det är ju ett legendariskt bra grepp. Vad tycker du om det, Jocke? Nej, men som du säger, det är ett jättebra grepp. Jag har ju framförallt sprungit mycket asfalt med denna skon och har absolut inget dåligt att säga om det. Det är både vått som torrt så märker jag ingen att det finns tendenser till halka eller någonting. Nu ska vi ta upp dig på bandet med den här skon och så ska vi se vilka värden den ger. Okej, Joakim, då har vi siffrorna klara här. En sak är ju att de här siffrorna, de är inte representativa för alla löpare utan det här är ju Jockes individuella resultat. 6,86 i energiåtergivning. Hur upplever du det? Nej, men jag tycker det stämmer rätt bra överens. Just att man har den här inre kärnan av lite mjukare material så tycker jag att man får en bra studs i skon utan att den blir liksom svampig. Mm, okej. Okay. Och i stötdämpningen då, 6,73. Ja. Det är en väldigt mjuk sko, precis som jag sa där med att man har liksom olika skikt av material så blir den väldigt mjuk. Mm. Och slutligen stabiliteten 6-88, vad säger du om den? Nej, men just av att det är en liten bredare sulbas så blir den ganska stabil även fast den är rätt mjuk. Nu är denna skon lite för bred för min fot så att den blir ännu ostabilare för mig då, men fyller man ut skon och man har den här breda sulbasen så är den ganska stabil. Okej, Jocke, vem skulle du rekommendera den här skon till? Jag skulle rekommendera denna skon till dig som har lite bredare fot och letar efter en mjuk sko som ändå är stabil som funkar till vardaglig träning på både korta och lite längre distanser.